Björn på Snowrider. Och Andreas på Svenja. Ha, dagens heta ämne, självrisker. Jag tänkte ha en liten tvåstegsraket där. Vi börjar med att fråga frågan. Det finns olika slags självrisker, alltså kanske olika prisnivåer på självrisker, beroende på vad man vill nyttja i sin försäkring. Mm. Det var första. Andra är, det är inte helt ovanligt att man bakar ihop lite olyckor. Man har kört in i ett träd ena gången och så har man kanske snurrat runt en gång och så har det har blivit skador vid flera olika tillfällen. Och så tänker man på vårkanten, jag ska lämna in min snöskoter. Och så tänker man en självrisk. Vad är det som gäller? Ja, men precis. Vad ska vi ta först då? Ja, men om vi börjar med, som du säger, att det finns lite olika självrisker. Ja. Dels finns det ju olika självrisker beroende på vad man utnyttjar i försäkringen. Det kan ju vara en självrisk för trafikförsäkringen om man kör på någon så att säga. Mm. Det kan ju vara någon självrisk för vagnskada eller som du säger för vindruta glas så att säga. Då. Och här kan man ju också hos oss då, om man tittar på Swedea, så kan du ju välja lite grann självrisk och det påverkar ju din premie lite grann. Ja. Så att om man ser i normalfallet då, så kanske vi har på vagnskada och stöld så kanske man har en självrisk med 5 000 kronor. Ja. Mm. Men du kan också välja att ha 10 000 i självrisk på de två momenterna. Mm. Och då får du också lite lägre premie. Ja, just det. Så att det är lite grann beroende på hur man väljer där som sagt var. Mm. Tar man specifikt just med glasruta eller vindruta och lyktglas som vi har. Och det här är som sagt, nu pratar jag för Swedea, vi har lite unik och det är också kanske lite med att göra med att vi är ett specialistbolag som vet vad vi försäkrar om man säger så. Då. Så på just vindruta och lyktglas, där har vi väldigt låg självrisk, 500 kronor. Mm, så då behöver man inte utnyttja liksom vagnskadan och den biten. Nej. Eller betala någon procentsats liksom av skadan. Utan 500 kronor så byter vi vindruta eller lagar om det går eller byter lyktglas. Om du nyttjar en försäkring så här då, och betalar en självrisk, till exempel för att byta vindrutan, då, påverkar det ens framtida premiekostnad så att säga? Då. Skjuter den i höjden för att du nyttjar försäkringen? Nej, men i normala fall gör det ju inte det. Men försäkringen är ju till för att om du har otur och det skulle hända saker. Så historiskt har man väl kanske jobbat lite med så här skadefria år och liknande. Ja, och så där, ja. Men det är ingenting som vi har på en skoterförsäkring. Så att jag menar, utnyttjar du en del av försäkringen ett år på en vindruta och nästa år så kanske du kör sönder en A-arm, så ska inte det påverka din premie på så sätt. Nej. Däremot om man har väldigt mycket otur, om man är en människa som kanske har 4 skador på ett år och nästa år är det 4 likadana skador. Ja, men då kan det börja bli så faktiskt att man ser att ja, men det här är kanske inte normalt beteende. Nej, och då kan ju premien kanske bli lite dyrare nästa gång du ska försäkra en snöskoter. Förhållandet kan bli ansträngt om man säger så. Men om man är ovarsam. Ja, precis. Ja, man kan ha väldigt mycket otur, det kan man ha. Men kanske absolut. Inte hur mycket som helst. Nej, jag förstår. Så är det. Bra. Och för att svara på den andra frågan när det kommer till att man har flera skador. Mm. Det är inte så att vi kan baka ihop skadorna på vårkanten och du har kanske varit in kört sönder en A-arm och en kåpa och tunneln gick sönder vid 3 olika skador. Så, utan vi kan givetvis ersätta det och reglera det. Mm. Men det blir ju också flera oberoende skador så att säga. Ja, precis. Om det är en följdskada, om det är så att man har kört sönder kanske A-armen och sen så tappar man styrningen eller liknande och kör du in i någonting så är det någonting gick sönder. Ja, men då är det ju liksom en följdskada i skadan så att säga. Och då är det ju samma skada. Mm. Men däremot om det är väldigt uppenbart liksom att det är 2 saker som är trasigt. Och, men då reglerar vi det, men då får man betala flera självrisker. Jag kan tänka mig att en del väntar till våren, till efter, och så ska man göra, jag tar alltihopa då. Ja. Så, kanske för att man inte tror att försäkringen riktigt täcker för att man har gjort flera olika saker. Men då är det bättre att vara lite öppen med det. Ja, men absolut. Och som sagt var, man får ju titta på helheten i det. Naturligtvis är det 5 olika skador så kanske vi inte kan ta 5 olika självrisker. Nej, så är det väl. Men man försöker se helheten i det skulle jag säga. Absolut. Ha, raka och konsekventa svar. Yes. Superbra. Tack så mycket för det. Tack så mycket.